Hi, and welcome to Songs Utan Art, and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change, and conversations in the blue sofa, together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. God morgon, kära Annika. God morgon, kära mamma. Ja, det. Vad tänker du på? Ja, jag hör ju på så mycket radio. Ja. Och idag hörde jag på, vad heter hon, Marie Lundströms bokradio. Och det var Liv Ullman som berättade om sin bok från 16 år. Och det var sannoliken ingen trygghet, så jag tänkte mycket på trygghet. Hon hade ingen trygghet. Nej, hon skulle vara hos sin mamma i Amerika, men där var hon ju ensam jämt. Ja, i alla fall, det satte igång verkligen tankar på trygghet och otrygghet. Och vad är trygghet? Ja, man eftersträvar att komma i balans och inte vara rädd. Utan känna den där tryggheten, och då gäller det att inte precis höra på Putin, utan jag undviker det. Och är det en otrygg värld just nu? Jag tycker det. Och jag balanserar ofta i att tillskansa mig trygghet. Och då tänker jag på, jag såg om den där filmen som handlar om mig när jag är 87 och som tycker om gult, tror jag den heter. Och då hade jag just mist Niklas. Och jag började göra dockor och sätta i stolarna för att jag skulle få sällskap. Det bevisar den där filmen, och jag hade börjat se dåligt, så att det var inga små dockor, utan jag hade mycket barnstrumpor kvar, långstrumpor som jag fyllde med. Jag hade ju fått en säck ull, så det var ju fint att fylla dem, och tröjor och sätta ihop så att det blev riktigt mänskliga storlekar på de här dockorna som satt i stolen. Jag kommer ihåg när man kom hem här så satt det stora dockor i alla stolar överallt. Ja, det var Charlie och Rut som satt där. Ja, och jag har aldrig glömt bort det, men det var ju sätt för mig att invagga mig i trygghet. Så trygghet har med andra människor att göra? Ja, det har med gemenskap att göra. Och det är ju många som verkligen tvingas att vara ensamma. Och jag har ju sån tur som inte behöver bo ensam. Jag vet inte hur det skulle vara nästan. Och vi har ju haft varandra i många år nu. Och jag känner stor trygghet och tillit till dig, så det är skönt. Och till Bengt också. Jag förstår att jag har det väldigt bra. Men men det är väl ömsesidigt. Jag känner väl trygghet av att du finns här också. Och vad härligt att du säger det. Ja, så att det är ju en liten gemenskap. Absolut. För att jag tänker att det är mycket som trycker på nu. Det är klimatet, det är kriget, det är den nya regeringen. Det känns väldigt tungt. Ja, ibland så kan man få... Ni kör med bilar varje dag. Måtte ingen älg springa upp, och jag får så där rädsla ibland. Men jag försöker slå bort det, för man kan inte tänka så heller. Utan jag får hoppas att allting ska gå bra för oss. Ja, man kan ju bara vara i det som är. Och jag tänker väl att trygghet också handlar ju om det där, att hitta den där inre tryggheten och lyssna efter ens egna behov. Att kanske, som du säger, inte lyssna på alla nyheter hela tiden, utan se hur kan jag balansera mig själv mitt i allt det här.
Ja, när jag vaknar på morgonen så ligger jag och invaggar mig i trygghetstankar. Och stiger upp och känner att nu kan jag börja dagen. Vad är en trygghetstanke på morgonen? Det är att jag är lugn. Och går upp med lugna och längtar att göra mina rörelser så att jag kommer i balans och känner att jag övar mig, mina rörelser och min kropp så att jag inte stannar till där. För vissa dagar kan jag vara ganska trött och då tänker jag, kan jag bara ligga här och lyssna, men då gör jag det. Men ibland så får jag ryck och tar en dans i köket och jag går 10 gånger fram och tillbaka. Men det är inte alla gånger som jag tycker jag orkar det. Och det är väl, man får känna efter. Men om jag frågar igen då, trygghetstanke, säger du någonting till dig själv då eller? När du ligger där dyrstill och så har du dina trygghetstankar, vad är det för något? Jag lägger mig till rätta på något vis att kroppen får en ställning som gör att hjärtat slår lugnt och att jag får vad är det? Att man kommer i balans och vet att när jag går upp nu så är det lugnt för jag har lite lätt att ivra mig. Jag har lite lätt att hoppa ur det där lugnet och bli orolig. Det har jag ju alltid haft. Okej, så du hittar ett inre lugn då innan jag hittar det där lugnet som gör att jag kan gå upp och leva på det. Men det är väl bra att tänka, hur kan vi var och en försöka hitta det där inre lugnet och försöka både skapa inre trygghet för oss själva men också för andra i de här tiderna? Ja, det är ju fint om man kan bidra till det. Och själv vara i det här, för det här hemska, det liksom kommer ändå, det kan vi inte ta i förväg, utan vi får försöka behålla det och vara i nuet så länge vi kan. Så tänker jag, men så kan jag ibland bli så ängslig att något ska hända. Ja, men det kan man ju, så fort man blir medveten om att det händer andra så kan man ju genast föra över det till sig själv. Du får lägga dig ner då och ha de här trygghetstankarna då? Ja. Och så kan jag gå och ta mig en kopp kaffe när det är som bekräftelse på att nu är det bra. Ja. Och skorpa till. Ja. Men ska vi stanna där då för idag? Ja, kan det räcka? Jag tror det. Ja. Okej då. Thank you for listening to us and we hope you will be back next week. So, bye. Bye.